Programmet presenteras av ATG och Yesbox. Klipporna i Bretagne är det första som de vilda atlantvindarna möter när de sköljer in över Frankrike i november. Det är just också Prix de Bretagne som de hugade hästar som försöker säkra en plats i Prix d'Amérique möter i det första B-loppet. Det är 2700 meter som gäller och många av de stora kanonerna brukar stå över just det första B-loppet. Och det gör att formtoppade spekulanter under topptrion ofta har en chans att kunna vara en bland de tre och säkra sin plats den sista söndagen i januari. Notera också att genom tiderna har aldrig en utländsk häst vunnit Prix de Bretagne. Det är du! Äntligen Frankrike är tillbaka och om premiärprogrammet var något av en uppvärmning och ett helhetsgrepp över vintermeetinget så är det nu dags att äntligen fokusera på ett av huvudloppen, Tony. Ja, Prix de Bretagne. Man känner hur det börjar kittla i magen och det beror inte på att jag äter några dåliga ostron nu utan det började när startlistan kom. Helt underbart och det här är lite av det som vi har att se fram emot idag. San Moteur debuterar på fransk mark och det i storloppet Prix de Bretagne. Idao de Tirard tillhör definitivt förhandsfavoriterna i Prix d'Amérique och han har redan hunnit att imponera. Anders Lindqvist är laddad och idag så listar han de hetaste fyraåriga hästarna i J-kullen. Och så tar vi pulsen på några av de franska profilerna som tycker till om våra blågula hopp. Så ett fullspäckat program, men vi kastar oss över den heta startlistan till Prix de Bretagne först, Tony. Och ja, det är ett fullt lopp. Ja, det är väldigt roligt att se att det är 18 hästar som vill vara med och göra upp om det. Att det är fullt. Och jag var inne och smygkikade på Franska förbundets hemsida. Och 8 av de här 10 hästarna är det markerad grön gubbe på. Ska vi utveckla eller förklara vad det faktiskt innebär? Ja, som fransk tränare då, när du anmäler till loppet så får du gå in och markera en gul, en röd eller en grön gubbe på. Röd gubbe betyder att hästen körs inte för seger utan det är kanske ett comebacklopp eller preparerlopp eller något sånt. Han har ingenting med utgången att göra. Gul gubbe, det betyder att ja, hästen har en bra form men ska kunna vara bland de 5. Man spelar ju kvinté där, det är ju liksom det finns till för. Och så då grön gubbe. Alla parametrar stämmer för att hästen ska göra ett bra lopp och vara bland de 3. Så, och det är väldigt, väldigt ovanligt att det är mer än 1 eller 2, 3 hästar som har gröngubbar i loppet. Men nu är det alltså 8. Du nämnde att det var de franska tränarna som gick in och gjorde de här markeringarna. Men i vissa fall är det ju även de svenska. Ja, det som ska vi säga. Hopsfall då. Ja, det ska vi säga. För San Moteur är en av de som är markerad med gröngubbe. Och det är otroligt roligt och det ska bli så spännande att se honom i det här loppet. Vad tänker du att det är en grön gubbe på honom och att det är första loppet där nere nu? Det känns väl som att de vill sätta sig i respekt direkt? Ja, jag tror väldigt gärna att både Björn Goop och Håkan Arvidsson vill vinna det här loppet och ja, vara bland de 3 för att ha en säker plats, även om San Moteur har mycket pengar på sig. Men det är nog väldigt, väldigt många som kommer att följa San Moteur och Björn Goop här därför att man är sugen på att se hur han kommer att fungera med helt nya förutsättningar. Men som du säger också, det vore viktigt att få den här biljetten, inte minst för att man då kan matcha precis som man själv har vill sen. Ja, och i förra årets Prix de Bretagne fick vi se någonting som var otroligt viktigt på just det. Den som vann loppet, Hip Hop Afour, den som var 2, Italiano Vero och den som var 3, Ampia Media SM. De kunde förbereda det precis som de ville till Prix d'Amérique. Och de var 2, 3 och 4 i Prix d'Amérique sen. Hur har uppladdningen varit hittills för San Moteur? Lyssnar man på Håkan Arvidsson så har ju allting gått perfekt. De är väldigt, väldigt framåt och de har ju sett fram emot det här loppet. Och han lastade sig i onsdags och åkte ner och kom fram torsdag morgon till Björn Goops borg på Grosbois. Och det verkar inte vara något fel på humöret i alla fall. Jag tänkte säga, av de bilderna att döma så känns det ju väldigt bra det här. Ja, men det är så där man vill att en häst ska se ut när den har stått nästan 2 dagar på en hästtransport. Mm. Det där är en häst i form och jag tror att han kommer att göra ett riktigt, riktigt bra lopp. Jag också. Jag är väldigt spänd måste jag säga, eller hur? Ja, ja, verkligen. Frågan är vilken koll de franska profilerna har på våra svenska hästar. Ja, delar av svaret i alla fall kommer här.
Francesco Z super cheval sans moteur aussi. Il a pas eu beaucoup de chance avec son numéro l'autre jour, mais s'il arrive à prouver le niveau dans les préparatoires au Prix d'Amérique cette année, je pense qu'il aura de bonnes ambitions. Je les connais pas assez. C'est pas évident pour moi de donner un bon avis. Sans moteur, il a l'air d'avoir les capacités pour faire les 2007 de la grande piste. Maintenant, faut qu'on le voie faire, mais il paraît avoir plusieurs atouts pour réussir. Bah, gagner, je sais pas, c'est toujours pareil. S'il court, tout le monde, dès lors qu'il court, ils ont une chance de gagner. Mais on a vu que c'était des très bons chevaux et il ne faudra pas les sous-estimer parce que c'est des chevaux bien entraînés, bien mis et on a vu qu'ils avaient beaucoup de qualité. Bah, depuis quelques années, on voit que les chevaux suédois ont un peu plus de mal quand même à rivaliser avec nos chevaux. Hein, et on a vraiment un très grand niveau en France. Donc, on attend de les voir, quoi. Ja, Franco Vrij sist ut där. Han hade inte så stor tro på svensk gänget. Nej, först, han har ju rätt. Fransmännen är otroligt, otroligt bra och starka. Mm. Sen har väl vi kanske inte sett vårt bästa garde de senaste åren efter Ridley Express var ner och visade fram hovarna. Förra året så var ju Don Fanucci med, kom in väldigt sent. Och det är väl det de har på näthinnan. De har inte sett någonting, men nu ska de få se. Jag menar, när man hör hur det planeras i den svenska tränarkåren, de lär ju komma med en både bredare och vassare armada i år, eller hur? Ja, det tror jag definitivt. Och jag menar, en sån som Great Skills, Francesco Sett, vi vet ju inte vad vi har honom om han startar. Det finns ju Hail Mary, Power och så har vi San Motör. Mm. Du, det var en häftig startlista just till det här första loppet. Jag tänker på en sån som Hip Hop Afour kommer med som sista häst. Det är ändå fjolårsägaren. Ja, verkligen. Han vann ju det här loppet då i fjol och har tjänat ungefär 100 000 euro som det är. Så kommer med som sista häst alltså. Det förklarar ju hur hård konkurrensen är. Mm. Hip Hop Afour var fyra igen då i Prix d'Amérique i fjol och han måste ju kvala in på pengar. Sen ser vi att det finns några hästar här som till exempel nummer 12 och Hanna de Moll som kanske siktar på Cornelier istället och inte på Prix d'Amérique. Så det är några hästar man kan räkna bort lite, men de tar ju en plats här för andra som behöver kvala. Men det var en skillnad för en sån som till exempel Ampia med SM. Ja, precis. I år är det en skillnad. Förra året var hon också tvungen att kvala in. Mm. Men nu har hon ju, ja, hon var ju den som tjänar mest pengar hela vintermeetinget i fjol och hon tjänade ju nästan 10 miljoner. Så hon kan känna sig ganska säker. En av de som överraskar och imponerar lite på oss under förra vintermeetinget var Oracle Tile. Finns med nu igen. Tror du att det är en häst som kan ta ytterligare ett kliv här? Jag tycker alltså i det skicket som Oracle Tile var förra året så skulle han ju inte ha gjort bort sig i Prix d'Amérique även om kanske inte hade fått en framskjuten placering. Han kom ifrån Stall du Val d'Estaing. Mm. De har ju ofta då i Prix d'Amérique haft flera hästar med när de har haft hästar med bra chans. Även på Ready Cash-tid hade många hjälpryttare och nu då med Ida Odetjär som är stor favorit så varför inte Oracle Tile? Och han kommer att göra det bra. Jag blir inte förvånad om Oracle Tile tar en plats. Men hur låter det nu då från Stall du Val d'Estaing? Hur många hästar tänker de att de ska ha med? Dutiar vill de ju ha med. Mm. Han är i stort sett 100% klar, även om han kommer gå ut kanske i årgångsloppen och sen får vi se honom någon mer gång. Och sen då den här, varför inte? Och sen har de ju Flam de Gautier som har tjänat nästan 200 000 euro, eller 2 miljoner euro som har vunnit Prix de Cornelier. Så minst tre hästar borde de kunna ha med. Mm. Flam de Gautier, favorit, personlig favorit, måste säga det. Även om det kanske är Monté som de största meriterna har tagits. Ja, hon har ändå varit trea i Prix d'Amérique. Jag menar det. Ja. Mm. Apropå Prix d'Amérique, vi ska ta tempen på de hetaste liren tillsammans med Lindman. Tja, äntligen dags för säsongens första B-lopp. I förra programmet pratade jag mycket om San Motör och ansåg att 7 gånger pengarna som vinnare och 3,25 på plats hos ATG så här långt i förväg är ett bra odds. Vi vet att hästen siktas mot Prix d'Amérique och jag tror att han kommer fungera väldigt bra nere i Paris. Han såg riktigt fin ut i comebacken och det ska bli väldigt intressant att se honom här på söndag i Prix de Bretagne. Allt fokus ligger givetvis för honom att bli eller att vara på topp sista helgen i januari där, både fysiskt, psykiskt och formmässigt. Man vill dock vara topp 3 på söndag för att säkra en plats i Prix d'Amérique. Så att jag tror att sammantaget kommer vara riktigt, riktigt bra på söndag. Just nu får man faktiskt 8 gånger som vinnare och 3,25 på plats, vilket jag tycker är bra.
Jag tror att han kommer att göra en topprestation på söndag, och det gäller att spela honom här innan helgen, för efter helgen så tror jag att oddsen kommer gå ner ganska rejält. Vi får även se den regerande mästaren, Hoke Berry, här på söndag i Prix de Bretagne. Han har fått 2 lopp i kroppen. Såg fin ut senast efter en snäll resa, och framförallt sista 200 när han fick sträcka ut lite grann där i lite opressad stil, så såg han väldigt fin ut. Han matchas givetvis för att vara på topp sista helgen i januari. Och kommer inte vara på topp nu. Han vann Prix d'Amérique senaste gången här nu. Jag tycker dock att det var ett ganska relativt billigt lopp blev det Prix d'Amérique. Det är taskigt att säga att Prix d'Amérique är billigt, men jag tror att den här säsongens upplaga kommer bli mycket, mycket tuffare. Och jag tror att Hoke Berry kommer få svårt den här gången att vara topp 3 faktiskt i Prix d'Amérique. Så att trots att han står i höga odds hos ATG just nu, han står i 17,50 som vinnare, 5,50 på plats, så tycker jag inte att det är värt att spela på Hoke Berry den här säsongen som det ser ut just nu. För just nu ser det ut att bli en riktigt, riktigt bra upplaga sista helg i januari. Det var mina tips för den här gången. V75 på Romme. Très compliqué à trouver les gagnants, mais si on commence avec la première course de V75, le favori, Aifan. Ja, Fredrik Lindman, han nämner Hoke Berry som ett, ja, ska vi säga, ett avslag ändå i Prix d'Amérique. Vad tänker du kring det? Personligen så tror jag att Hoke Berry får svårt att vinna ett Prix d'Amérique, men det känns som den hästen som verkligen svarar bra på preparering. Mm. Man såg i fjol, så ju närmare Prix d'Amérique han kom, så liksom Basir var en mästare. Han var ju som en fjolsträng liksom, som man bara sköt av i det där Prix d'Amérique. Så att jag tror att det är stenhård preparering mot just ett lopp. Och det är Basir en mästare på. Mångas favorit till slutsegern är Idao de Tiar, som var ute och visade upp sig här senast. Och oj, vad hästen imponerade. Ja, titta här. In på upploppet. Prima Cello Rant. Här springer han nästan ifrån den här vajerkameran. Och ja, hur fort går det egentligen? På honom. Ja, alltså, det går ju ner mot 0-0-tempo här. Man trodde liksom att det var fel på positioneringssystemet. Den började fippla där. Och, ja, nej, det var verkligen en aha-wow-upplevelse att se honom. Så jäkla fin som han var. Jag menar det. Vad var det för hästar som han slog i det här loppet? Det var ju Prima Cello Rant för de bästa 4- och 5-åringarna. Han slog bland annat Just Gigolo i det här loppet. Men noterade också att den utmärkta spurten längst ut av Inmarosa, som jag tycker är Frankrikes bästa sto för dagen. Lite långsam ut, får alltid göra jobbet, men går riktigt, riktigt, riktigt bra. Det kan också bli någonting för de andra i-hästarna och Great Skills att bita i Prix Tenor de Bon på julafton. Du, hur är det med en sån som Ideal de Pommeau och liksom Guratos hästar? Ja, Ideal de Pommeau har ju alltid varit en snackhäst. Det är ju en riktigt härlig glänsare. Och vi såg honom tidigare, alldeles nyligen, vinna ett Grand National du Trot-lopp. Han är också med nu i Prix de Bretagne på söndag, och Gerato har sagt att han kommer att sikta och försöka få alla sina hästar att kunna kvala in till Prix d'Amérique. Han har ju några att ta av. Förutom då Ideal de Pommeau så är det ju Instrumentalist, vi har It's a Dollarmaker och sen en H-häst som heter Horace du Gautier, som har vunnit, jag tror, 5 försök i Grand National du Trot, deras SM-serie. Just det. Och de ska han försöka få med. Du, om vi singlar ut några vinnare så här på slutet i de här loppen, då märks ju till exempel Eric Deal som vann Harpers förra året. Ja, och han startade och vann här i veckan på Vincennes. Och vi ser ju här, liksom, det är 3 hästar, Cicero, GT, Gigolo Lover och Gamay de Liton i ledningen här som rycker. Och de körde ju hysteriskt ända fram till uppförsbacken då, där Eric Deal sakta matade sig framåt i sin karaktäristiska lite myrslokt liknande flacka Quinell-stil nästan. Ja, kör till en ganska säker seger för Frank Nivard här. Jag tyckte att det var imponerande. Det var 1.12,2 över 2850 meter. Ja, även om han fick lite hjälp med tempot så var det ju en stark insats. Ja visst, han fick lite hjälp med tempot, men det hade han ju ingen glädje av, för han sprang ju själv 30 meter bakom de andra. Så han fick ju gå först eller i döden som man skulle se det. Han hade ju inte startat på väldigt länge också. Frank Nivard som körde loppet, han sa efteråt att ja, det är ingen som springer ifrån honom på distanser längre än 2100 meter.
Och visst vore det kul att ha en Muscle Hill häst med bland fransmännen också. Ja, men jag tänkte, kan det vara ett wildcard, tror du, till att delta i Prix d'Amérique? Ja, absolut. Han var anmäld till Prix de Bretagne, men med det här loppet i benen så hade det säkert blivit tajt. Men blir inte förvånad om vi får se honom i Prix de Bourbonnais, som är nästa B-lopp. Mm. Och ja, han kommer inte att göra bort sig. För mig, ja. Spännande. Mm. Tony, i nuläget då, vilken är din topp trio i ett Prix d'Amérique? Orasi för Rocky Pin och Ina Scott. Eller ja, jag har verkligen ingen aning. Då gör vi som så att vi tar lite hjälp av våra franska profiler. Je vais pas être très original, mais Ida Tillard semble avoir beaucoup de capacité pour faire un potentiel lauréat. Maintenant, les courses, elles sont pas, c'est pas facile de gagner, mais il y a beaucoup d'atouts pour lui. Deux autres, et j'espère voir le bon étonnant. Ça serait bien de le voir en forme et être capable d'être de gagner, être dans les trois premiers, et puis peut-être Onek ou même Josuatri. Hein, c'est des champions, c'est pas très original, mais ça sera celui qui sera le plus en forme à ce moment-là. Ah, Empire DSM, Onek, et puis il y en a encore beaucoup d'autres. Ça va être une beau Prix d'Amérique cette année, on va dire un troisième. Je l'ai pas en tête. Joshua Tree, Ida Tillard et j'espère Gohan Boy. Aujourd'hui, peut-être Onek ou Ida Tillard. Pourquoi pas étonnant. Et pourquoi pas. Et pourquoi pas. Hussard du Landré. Ouais, bien sûr. Non, on va dire plus sérieusement, on n'en est pas rendu auprès d'Amérique, mais un cheval comme Ida Tillard. Je vais en oublier, mais il y a quelques vrais bons chevaux là. Onek. Je vais en oublier sûrement, hein, mais et puis il y a des jeunes qui arrivent. Il peut y avoir des belles surprises dans les J. Non, cette année, ça va encore être une belle course ouverte. Vi har hört några av de franska tränarna prata om de fyraåriga hästarna. Det handlar ju såklart om J-hästarna. Linkade med oss på länk nu och jag tänker att du ska få ranka de tre hetaste i nuläget och börja med tredjeplatsen. Och där finner vi Just Love You. Ja, det är en väldigt intressant häst. Kommer ju upp till vis lite grann redan nu på söndag då hon startar som enda fyraåring i första B-loppet Prix de Bretagne. Jag tror att det är en häst under väldig utveckling, har spurtat bra och sett stark ut. En Lavio-häst som förmodligen kommer att bli ännu bättre. Spännande. Tvåa på din lista, Anders, är Just a Gigolo. Just a Gigolo har ju tjänat över 1,1 miljoner. Kullens vinstrikaste. Helt fantastiskt bra häst. Men kanske Prix d'Amérique och Vincennes inte är hans riktigt vassaste gren. Jättebra häst. Men ingenting till Prix d'Amérique i år, tror jag. Men det kanske ändå ettan på din lista är, för Joshua Tree må vara orutinerad men har verkligen imponerat. Ja, det är en helt otroligt bra häst. 12 segrar på 15 starter, 6 stycken i rad. Och Basiro har gått ut och sagt att det är den bästa häst han har tränat någonsin. Mycket stora ord. Ja, den blir spännande att se i vinter. Hoppas han är i form så att han kan möta sig de äldre hästarna. Tror du, Anders, att vi får se honom i Prix d'Amérique? 50-50. Basir är inte känd för att matcha unga hästarna mot de äldre. Men det här är en sån undantagshäst. Han kanske är sugen att prova honom redan nu, för det är en helt otroligt bra häst. Ja, etta på Linkans lista var Joshua Tree. Det där är en häst som man verkligen skulle vilja se mot de allra bästa. Ja, verkligen redan idag eller igår. Men vi ska ha klart för oss att de kommer nog vara lite försiktiga med den här hästen. Han råkade ut för ett brock, ett ljumskbrock, som han sövde den här hästen för någon månad sedan. Då, så att han fick inte starta på en månad. Mm. Så att han ligger lite efter. Och 50-50 om han startar, tror Linkan. Jag tror det är 75-25 att den inte startar. Mm. Men spännande att följa vägen mot Prix d'Amérique där i alla fall. Den börjar ju med Prix de Bretagne här. Det är såklart huvudloppet på söndag, men det är mycket annat runt omkring.
Ja, om vi går tillbaka ett år då, till den här söndagen förra året, då vann ju Hip Hop och Four Prix de Bretagne. Mm. Men Horsey Dream vann Prix de Boissy-Saint-Léger samma dag. Bägge hästarna var ju med i Prix d'Amérique. Vi har ju också två stycken jättefina treåringslopp med bland annat Capitano du Source, Thomas Malmqvist häst, bland de treåriga hingstarna och flera kulttoppar som Cracktime Ato och Kristall Josselin. Det bara vimlar av stjärnor. Och än så länge har jag noterat häst med svensk intresse i Toto Barroso till exempel. Ja, jag såg att han var med i anmälningslistorna och liksom, det blir kul att se. Han gick ju bra den här tiden förra året, ska vi komma ihåg. Verkligen. Prix de Bretagne i helgen alltså, Prix de Bourbonnais sen nästa stora lopp. Vad tänker du kring det? Ja, precis. Det börjar vi närma oss Lucia, 10 december, Prix de Bourbonnais. Ja, det enda jag tänker på det är ju det liksom att Superlight vann det loppet 2 gånger. Just det. Det var häftigt. Mm, det var. Får se om vi får något häftigt även i år. Tack Tony för idag. Förra veckan så fick ni med er lite hästar att följa ifrån de franska profilerna. Och när vi säger tack och hej för den här gången så får ni det som en avslutning även nu. 50 Black, Jet de Marlboro Monté et j'espère étonnant. Voilà. Merci. Merci à vous. J'ai des bons 4 ans. J'ai un super cheval qui vient de gagner un groupe 1, c'est Je m'envole. Il va être à suivre dans les belles courses montées. Et puis Just Boy d'Alesia et June, c'est des chevaux qui n'ont pas couru beaucoup cet été, qui auront un beau programme. Donc ils ne sont pas déclassés, mais ils ont un bon programme, ils peuvent faire un bon hiver. Bon bah en tête d'affiche, forcément, il y aura Hussard du Landré, on espère qu'il fera un bon meeting. Ensuite, il y aura un L qui s'appelle le JB à suivre. Et puis, on va dire Jawax de Carian. Je vais dire Go On Boy, évidemment. Faut que je réfléchisse un peu. I Love Jocelyn, qui a été préservé en vue de l'hiver. Et un autre... Galbaringa, il peut bien faire. I have a really good one, but have like legs little sensible. And we have to be careful, and I think he can be good. It's Isil Dio Pouloir, it's a really good horse, who have been third in the Prix Saint-Léger, Monté. He's going to be in Monté all the winter. Say the name one more time so the Swedes remember. Isil Dio Pouloir, remember.